Nätterna är riktigt härliga. Det är dagen efter vi kom hem från turen. Så jag är riktigt sliten i kroppen. Men jag och Louise uppe, hon har tagit led här sista fredagen vi är nere. Så ska jag försöka få ut lite fin åkning, njuta av vädret. Efter ett pissåk nu får jag gå på en liten minitur. Inte så långt så mina ben ska nog klara det. Men härlig dag. Så ner här. Fina pister. Alltså så fina. Ja. Båda. Carve. Ja, nästa. Vi har grävt en liten solgrupp i Vänderöcke, bara ladda, vi ska åka ner här. Det är faktiskt inget som har åkt, jag tror det kan vara ganska fin snö som ni ser ner här bara. Jag vet inte hur den är solparkad, den ser fin ut. Men som jag nämnde innan, vi faktiskt inte många dagar kvar här, på väg hem mot Stockholm. Så vi ska njuta sista dagarna. Kanske inte kommer bli så mycket film sista dagarna. Och när vi väl ser det här, då är jag i Stockholm. Men vi ska njuta den här dagen, åka ner här. Sen börjar bli riktigt varmt. Det roliga när vi drar på söndag sen tisdag, onsdag. Tisdag står det 21 grader nere i byn. Sjukt ju, så det kommer bli riktigt våråkning. Kul att se hur trött Lovisa är när hon kommer upp. Det var varmt här. Jag tror ni kommer se på när hon kommer upp. Det är rätt varmt. Leverans. Kantin såg skitfin ut. Hjälp oss. Det här är sista skidan här nu innan vi drar hem, så fasen kommer sakna det här, men det har varit en sjukt bra säsong generellt och även den här vistelsen när vi kom ner nu igen, jäklar vad snö det har varit och ja, kan inte begära så mycket mer, så nu drar jag mot Sverige, förhoppningsvis kommer det mer roliga skidäventyr där, upp till Åre, kanske upp mot gränsen, får vi se, men först Stockholm, så dags att rulla ner.
Fan, man känner att det är vår och lite kalltruggigt, men ändå mysigt med morgonkaffe, sitta ute och njuta lite av solen som kommer in. Men sen vi kom ut här, det blåser väldigt mycket varje dag, så ja, ingen värme i luften, men mysigt. Och så fan som går ner och kollar båten, det har varit riktigt blåsigt natt. Jag var lite rädd ett tag att den skulle släppa. Här brassar det på lite kallare, men det är perfekt. Det enda fendern har släppt lite, fendern med själva påsen på den. Skönt, det var ändå kul i natt. Jag vaknade och när det var riktigt stormigt, tänkte jag måste ner och kolla båten. Men ja, det behövdes inte. Det är inte som att bli sugen på till Fenukonsolen ett morgonhopp. Även fast det var lite härligt. Man bara hoppa i och vakna till liv lite. Som du ser, tillbaka i Stockholm. Hade några dagar i Stockholm, vi kom från Ängelberg. Sen passade vi på att dra ut med båten ut i apostolheten i skärgården och på landet. Så supermysigt. Hade tänkt egentligen lägga ut det sista från Ängelberg och något kort från Stockholm direkt när jag kom hem. Men ska erkänna, blev faktiskt lite slö. Har varit mycket sista tiden med all åkning och alla filmer vi gjorde i Ängelberg. Så hade fullt show med att göra klart Urner Huttrot-avsnittet när jag kom hem till Stockholm. Sen blev jag lite slö och ville ha några dagar ledighet från påsken. Men nu som sagt hemma, och jag hoppas att vi kan hitta på några mer skidåkning som kommer här i april. Dra upp till Åre, men jag hade tänkt påsken låta lägga sig lite, så lite mindre folk. Och sen följa vädret lite hur det är uppe. Det var skönt att få de här riktiga fina vårdagarna, inte dra upp när det är som nu. Påsken har faktiskt varit storm, mycket har stängt på grund av vind. Och samma, det hade varit kul att gå upp till Riksgränsen och norrut också. Men få se lite, ta lite vad det kommer. Jag tyckte faktiskt var skönt att komma till Stockholm och bara lägga skidorna lite åt sidan. Det har varit väldigt intensivt på slutet. Och njuta av lite kontraster med båten. Men vi får se, det kommer bli färre uppdateringar, fall inte lika mycket skidor. Men annars, fall det dyker upp något kul i Stockholm så kanske jag postar det också. Men jag tror det är bra med en liten period där jag bara kan vila upp mig lite. Och sen laddar vi för nya grejer och vår skidåkning och träning som kommer framåt. Men nu ska jag fortsätta njuta av påskledigheten och kanske inte det varmaste vädret. Men ändå, det är mysigt och jag älskar kontrasterna från berg till hav. Kanske lite roligt. Jag pratade om morgondopp och pratade att jag gillar kontraster. Fick fasen äta upp det här. Det började snöa, hur sjukt. Det var lite halvsoligt, lite mysigt. Och så bara kommer det här snön in, lite sjukt. Men jag kände, varför inte passa på och ta ett litet mysigt morgondopp i snövädret. Det kan ändå vara härligt. Ja, jäklar, det kändes ändå, framförallt nu i fötterna. Men okej, jag sa ju så här, vi hoppas det kommer nya skidäventyr. Men så länge, jag har inte sagt det, skulle jag faktiskt bara vilja säga så här. Jag ska tacka alla er som har följt mig nu under vintern. Jag har aldrig varit någonstans som har fått så mycket positiva kommentarer. Och det gör ju att man vill lägga ner ännu mer energi, göra ännu bättre edits, ännu mer rolig åkning och lägga ner jobbet som är. Och det är jävligt kul. Så jag vill bara säga tack. Och också, om ni har möjlighet, jag hade ett litet mål att få 10 000 prenumeranter, vilket jag inte fått under vintern, men jag har ändå fått ett bra genomslag. Så gärna, gå in och prenumerera och gilla videon jag gör. Så gör gärna det, så hoppas jag med er kommer roligare äventyr framåt också. Nu ska jag värma.